idag är det 22 juni 2010. Näst sista har vi cyklat i Jätterös jobb. Ja. Nu är det bara en gång till jag ska cykla ut på Jätterön, du. Alltså, du var kameran igång. Ja, det är första gången jag filmar på detta, du. Ja. Ja, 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 ja. Där hinner vi den bussvägen då. God morgon, Svensson. Ja, det regnar ju inte på oss. Bara ner. Hallå. Du fryser inte, va? Nej, det är gött inte idag. Ja, du har haft varsin elcykel, du. Ja. Ja. Okej, vi drar här, eller? Pinnar, jag har gillat pinnar. Ja. Då var vi på jobbet igen, som vanligt, i tid. Ja. Åh, jävlar! Höll jag på att ramla?